Det var vi som nu sitter i båset de första bytet här. Titta då hur de försöker lägga ut det, va? Vi spelar vårt spel, är det viktigaste. Vi som sitter i båset peppar hela tiden. Kom igen nu, gubbar, är vi positiva här hela tiden. Kom igen nu, gubbar!